Vad betyder det att vara aktiv eller passiv? Och, kanske viktigast i det här sammanhanget, är en fullt utvecklad människa primärt aktiv eller passiv? Det här är en relevant fråga eftersom vi har en traditionell bild i både öst och väst av upplysta människor som en form av asketiska munkar tillägnade sina olika koncentrationsövningar i enslighet. Är dessa munkar aktiva eller passiva? Och skulle alla människor kunna leva på det sättet? Koncentrationsövningar är en form av praktik eller studier som ämnar leda till ett resultat av visdom. Det är aktivitet av en särskild typ. Men det finns alltid en risk att individer söker sig till kloster och sekter mer som en flykt från världen, en genuin sökande för att bli förvandlad och återvända. Samtidigt är det inte mycket bättre att aldrig ta ett steg åt sidan och begrunda livet på avstånd. Sådana människor är aktiva och uthärdande i världen, vilket inte är utan meriter eller praktisk visdom, men saknar ofta intresse för den inre världen av tankar, känslor och kreativa visioner eller problematisering. De blir lätt vårdslösa i sitt trivialiserande av känslomässiga problem. Vissa typer är primärt aktiva i inre handlingar, i mental aktivitet, och andra typer är primärt aktiva i yttre handlingar, i fysisk aktivitet. Begreppen aktivitet och passivitet är därmed intressanta ord att analysera med detta i åtanke. Båda skulle kunna anklaga den andra typen för att vara passiv. Passiv när det gäller konkret agerande, eller passiv när det gäller mentalt agerande. Och faktum är att detta ofta sker. Människors olika natur pressar och kväver ofta varandra. Den aktivitet och passivitet vi bevittnar och märker av är bara ännu en form av mänsklig partiskhet. Individer har en unik natur, och som vi vet består naturen av diverse energier och krafter som aldrig vilar. Naturen är alltid aktiv på ett eller annat sätt. Aktivitet är mer eller mindre dess väsen. Men ingen enstaka del av naturen kan besitta alla dessa energier eller krafter, åtminstone inte i lika stor grad. För att vara aktiv genom en energi måste något vara passivt eller inaktivt när det kommer till andra energier. Den som bedömer någon människa som antingen aktiv eller passiv begår därmed ett misstag och bedrar sig själv. Det måste begripas att varje människa är både aktiv och passiv samtidigt. Och ingen av dessa två kvaliteter hör till högre utveckling, eftersom aktivitet är partisk och inneboende natur. För att kunna använda oss av begreppen aktiv och passiv i relation till utveckling måste vi betrakta denna partiska och inneboende aktiv-passiva kvalitet som ena änden av ytterligare en polaritet. Denna polaritet placerar vår automatiska eller inneboende natur i den lägre aktiv-passiva änden och vår inre observatör eller det självuppmärksamma jaget i den övre änden. Kan vi i denna nya polaritet använda begreppen aktiv och passiv ännu en gång utan att det blir förvirrande? Om vår lägre natur är programmerad sedan födseln, om vi har inneboende preferenser och lämplighet, kan vi då säga att vi är aktiva när vi agerar utefter dessa? Om det inre jaget inte tar kontroll eller försöker stoppa denna automatiska energi, är vi då inte bara en observatör som passivt flyter med i vad vår lägre natur gör? Vi skulle kunna säga att vår lägre natur är aktiv och vår högre kärna är passiv. Detta skulle i så fall innebära att alla människor som regel är passiva och att deras aktiviteter, oavsett vilka, bara är en form av släpphänthet eller eftergivet medflöde inför automatiska energier. Men så är inte fallet. Människor upplever en ständig press på sig att agera rätt i ögonen på samhället. Vår natur är inte fullt aktiv, eftersom något blandar sig i och vill utvärdera vår prestation. Vi upplever ofta att vi inte är fria att göra vad vår natur känner för, men denna kontroll och överstyre kommer inte från vår inre kärna. Vad som styr aktivitet är inte riktig självkontroll, men omständigheters påtryckningar. Detta gör inte vårt inre jag aktivt. Omständigheterna är aktiva, men vi är fortfarande passiva. Vi gör aldrig något på riktigt. Vår natur och omständigheter gör och bestämmer åt oss. Men även vår natur blir ofta passiv inför yttre ideal och påtryckningar. Utveckling är därmed att bli aktiv, både i vår natur och i vårt inre observerande jag. Hur kan en inre observatör bli aktiv? Och till vilken grad gynnar det oss att vår natur blir aktiv? Vår inre observatör blir aktiv när den blir självuppmärksam.
när vi upphör att identifiera med saker och söker självkännedom. Aktivitet här har helt och hållet att göra med uppmärksamhet och attitydsskiftningar. För att främja aktiviteten här uppe behövs då stöd i form av vårt minne med erfarenheter och rätt kunskap. Minnet eller kunskap är vårt inre jags partner och tillsammans sprider de sina frön till de lägre delarna. Om den inrotade kunskapen är felaktig eller otillräcklig kommer resultatet inte bli optimalt. Resultatet bör bli en form av naturlighet, inte en undertryckande eller hämmande idealtyranni. Vi vill gå från passivitet i båda ändarna till äkta aktivitet. Man skulle kunna säga att människor inte är fel i grunden. De har bara inte aktiverat sin riktiga natur och kärna. Felet uppstår snarare från att vi får en inre partner som är korrupt, felaktig kunskap eller bristande minne. I andliga skrifter kallas detta att lockas av främmande kvinnor eller att vara otrogen sin hustru. Det vill säga att vara otrogen sitt eget minne och erfarenhet till förmån för yttre ideal som förleder oss. Samlag i andliga skrifter är alltid en metafor för vårt inre jags möte och koppling till minnet och yttre influenser. Anledningen till att böcker som Gamla testamentet verkar vara fixerade vid sex och samlag beror på att de är fixerade vid kunskap och att kunskap ska vara sann. Rätt hustru är sann kunskap. Så med sann kunskap och ihågkommelse av våra erfarenheter når vi slutsatsen att vi inte kan gå emot vår natur. Utveckling och perfektion är inte att upphöra med vår natur, men att förkroppsliga vår natur med en inre attityd av att det inte är vi själva som agerar. En ödmjuk acceptans besjälad med en anda av icke-vidfästhet och förminskning av vårt självkoncept. Denna slutsats blir vårt nya barn, en inre insikt född från vårt minne och rätt förståelse. Barnet, insikten, är resultatet av rätt äktenskap. När vi förstår att vår individuella natur har en funktion, att saker existerar för att vara vad de är, förstår vi att denna natur är vår plikt snarare än något ej önskvärt som behöver förändras. Om en människa är fysiskt passiv till sin natur är hon kanske begåvad med en aktiv mental natur. Men även om mental aktivitet är låg är fysisk passivitet en bra förebild i tider av onödig jäkt och stress och ekologiskt destruktiva produktionsvärderingar. Produktionsvärderingar som dessutom gjort maten vi äter ohälsosam, den primära orsaken till fetma och liknande. Att försöka blanda oss i vår natur är inte självkontroll. Något som får oss att känna skam inför oss själva och vår aktivitet, eller brist på aktivitet, har kontrollen över oss. Det är inte vi som styr. Självkontroll hänvisar enbart till självkunskap och opartisk attityd. Attityd som kan skapa jämnmod och skingra känslor av skam, brist, rädsla, vrede och högmod. Attityd som gör att vi förverkligar vår natur och ger den substans, istället för att motarbeta den förändringar som bara leder till ökad hunger. Så med detta i åtanke kan vi formulera vår slutsats på följande vis. Hos en ej utvecklad människa är kulturell hypnos aktivt, med att försöka styra och kontrollera deras natur, som ofta blir undertryckt och passiv, eller bara delvis aktiv. Men hos en utvecklad eller perfekt människa är kulturell hypnos passivt och naturen aktiv genom att det inre jaget blir självmedveten och förenad med sann förståelse. Den låter naturen vara aktiv och autentisk och flyter med utan att vara vidfäst resultatet av handlingar. Och när naturen är aktiv känns saker inte längre som en ansträngning. Vi kan slappna av och uppskatta livet mer. Förståelse leder till rätt handlingar. Förståelse är aktivitet.